Du höll en föreläsning på Harvard förra våren. Och det där brukar sådana där fashionabla föreläsare få en 4-5 tusen dollar för. Vad fick du? Nej, jag bestämde mig för att jag brukar inte ta arvoden. Ja, för att du fick något annat istället kanske? Nej, jag fick ingenting. Jag fick resa och uppehälle. Ja, så fick din son gå där en termin istället för betalning? Ja, men min son har, det var inte på något sätt någon slags villkor för min föreläsning.